Ég vil óla, óli fram til Gjulla Gjulli inn í banan Útmáttu vinstri til Gunnleif Gunnleif hefur Pól út í höggrið Og Igor út í vinstri Og Dimitri og Bojan mitt fyrir frammi Út í vinstri svo ég finnir hann Bojan Bojan inn í banan til Dan Dan fram til Bojan Bojan og Þóri Rossar ekki Drefinn um á það mínu Þeir fór býtt bara að skrið Földor! Hann fyrir Földor bænt og þá fyrir brosa hann mörkki Ein ótrúlega vandar mikil stöfa Oh, how, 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 nu kan okkar nokk renta, nu kan okkar renta þig Han får en gott med kappa och nyår Fyrsta två månader runt i Sandvich han är bänt Men han vill inte finna sig så här någon Fulomhet och ner uppe i Svangetskare All just som det är Och så blev han häckla och nyår I ärlig att vi tar där runt i Tar han att släppa få bitar för i ärlig Frysbark är lite häppig Och här stannar Igor, här stannar Bojan Och här stannar Gittli och Olle och Dan För att de ska täcka detta frysparket Det är en fantastiska gåstöva Det är en fantastisk gåstöva. Vet inte kvart det är. Kvart det är för att utrakta 21 kyttelständer närmast bort någon tar sig ut som om man atlar sig. Bojan ständer eisen och klarar. Huxet där vid kyttelig. Muren ständer tjock och fyrig här. Dimitrius stittlar sig ur muren. Så färdar jag tjota och gräns någon mot rätt vän. Kyttelig görs klaran. Skjuter! Och en mål! Och han är min god som har sett Ja, det är läckors Ja, som har varit rejlott Oj, oj, oj Och damarna är akkurat Fjärde damarna är akkurat sagt Det skulle spela fyra minuter Att rätt Kyttle Sverigesen är gärna Yes Oj Och så är pressen, så är pressen maximalt! Dimitri Gottman, fram till...